morgon! Igår laddade jag upp en TikTok. Okej, ska vi lösa den här grejen en gång för alla bara? För det första, tjejer gör det grej, ingen bryr sig. Det är inte värda mindre som människor bara för att ni ligger runt. Men anledningen till att jag gör den här videon är för att många tjejer undrar varför det inte är respekterat när tjejer ligger runt till skillnad från när killar gör det. Alla vet att tjejer ligger med vem de vill medan killar ligger med vilka vi kan. Och saker som man får utan att förtjäna det respekteras inte. Anledningen till att killar high-fivar varandra och respekterar andra killar och ser upp till andra killar som får ligga mycket är för att de flesta killarna får inte ligga alls. Så därför så andra killar som lyckas med det här, de är uppenbarligen, de gör någonting rätt. Och andra killar vill lära sig av dem och respektera dem. För tjejer kan man nästan jämföra det med att vinna på lotto. Det räcker med att du är lite söt liksom. Medan som man så måste man arbeta rätt mycket på sig själv för att göra sig självsäker och attraktiv för det motsatta könet. Jag fattar inte hur det här kan vara en kontroversiell take eller någonting som är speciellt svårt för någon som hör det här att förstå. Du vet gärna här om du har någon annan take på det hela. Vi ses i kommentarsfältet. Peace. Det ligger väl just nu på ungefär 35 000 visningar och en jäkla massa kommentarer. Så jag tänkte att vi kan kolla på några av de här kommentarerna och utgå från dem då när vi besvarar den här frågan. Jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker att jag var ganska sympatisk i den här videon. Jag skulle ljuga om jag påstod att jag var förvånad över en sån här kommentar. Det är liksom, jag förväntar mig det här. Jag förväntar mig dummare kommentarer om man ska veta det också. Den här tråden här fanns faktiskt mycket att prata om kring. Fast vadå, tjejer lägger ju överlag väldigt mycket tid på sitt utseende medan killar generellt sett bryr sig mindre om det. Så det argumentet håller inte. Okej, så jag antar att hon menar att hon ser bara det ytliga. Så det är okej, en snygg kille kontra en snygg tjej. Bara för att en kille är snygg betyder inte det att han kommer få ligga med dig eller du kommer ligga med honom. Tänk dig så här. En snygg kille, hur snygg som helst, kommer fram till dig och så här: Thomas, vad heter du? Jag tvivlar på att du kommer attraherad av den snubben längre då. Alla tjejer man frågar så här: okej, attraktiva egenskaper hos män, vad säger de då? Det är typ självsäkerhet, killen ska vara snäll, ödmjuk, ambitiös. Och sen utseendet är väl typ en bonus liksom. Det här argumentet räcker från det kvinnliga perspektivet att attrahera en man. Eftersom att mannen kommer fram till en kvinna som man tycker är snygg. Så länge inte tjejen är helt dum i huvudet så räcker ofta hennes utseende. Så det som är intressant här, vi kan gå igenom den här tråden lite grann för det är lite intressant. Det ni eventuellt behöver göra om vi ska vara generösa tar max 2 timmar. Det vi killar behöver göra flera år, svarade jag på det. Det var det som jag gick igenom. Okej, vad tar flera år för killar ens? Ja, att det är inte som att man föds och vara självsäker, utan det krävs att du måste vara säker, du måste ha utvecklat dig själv så att du är nöjd med dig själv. Och sen svarar Amanda Berglund här. Hennes perspektiv är lite roligt för att hon är också bodybuilder, så vitt jag förstår, och personlig tränare. Om man jag kollar lite grann på hennes Instagram-profil, och jag kände igen namnet nämligen. Så hennes perspektiv har det i åtanke utifrån hennes kommentarer. Jag undrar lite spontant vad ni behöver spendera flera år med att göra som inte tjejer behöver göra. Hon tänker ju direkt på, antar jag, kroppen, eller hur? För det är som att hon tränar också. Så det tar ju lång tid för tjejer också att bygga en kropp, eller hur? Men hon glömmer, vi attraheras inte av samma sak. Och då svarar jag så här: oj, då behöver vi gå in på det hela med vad som är attraktivt generellt för respektive kön. För vi attraheras inte av samma saker. Varpå hon svarar: jag förstår det, men det är inte ett svar på frågan. Kom gärna med ett förslag på något som ni behöver lägga år på som inte vi behöver. Tack. Jag gick igenom det precis. Du förstår uppenbarligen inte eftersom du behöver fråga. Ni föds med er sexuella valuta. Vi måste skapa vår väldigt förenklat. Då menar jag såklart att det som jag sa, det som är attraktivt för män är generellt kvinnans utseende primärt. Medan det för en man är ganska mycket andra egenskaper som inte är utseende. Män har alltid genom historien behövt locka kvinnor till sig. Det är inget onaturligt, dessutom ett intresse hos de flesta män. Precis, så att ni ser ju bara slutprodukten av de män som kommer fram till er. Ni ser inte merparten av män som aldrig kommer fram, eller hur? Här kan ju kanske också vara så att många män har en skev bild av vem det faktiskt kan få. Säger inte emot helt, men det är också ett perspektiv. Ja, jag tror män generellt är ganska rimliga med vad man kan få. Nu pratar vi generellt och inte efter de här outlierserna som raggar på allt som rör sig, som inte har en chans på något men de ändå går fram och fortsätter bli kränkta liksom. Generellt sett så ska jag säga att medelmåttiga kvinnor utseendemässigt har fått ett sånt otroligt upplåst ego tack vare sociala medier och Tinder och såna här datingappar. Så att de använder den här betygsskalan mellan 1 och 10. En kvinnlig 5 tror att hon är värd bättre än en manlig 5. För att kvinnor har mer valmöjligheter på sociala medier och på datingappar som Tinder. Tyvärr tror jag att det här kommer drabba kvinnor väldigt mycket i slutändan också. För den verklighet som de möter när de är ute i livet stämmer inte överens med det som de möter på datingapparna som Tinder till exempel. Vi kan gå vidare till fler kommentarer. Här är en till kommentar. Jag frågar aldrig hur många tjejer en kille har legat med. Däremot om han är 100% säker på att han inte har några sjukdomar. Det är intressant just det här, för att de flesta killar bryr sig inte om vi snackar typ ett one night stand, så bryr sig inte en kille om hur många killar en specifik tjej har legat med. Men när det kommer till om man vill ha någonting mer seriöst med en kvinna så är karaktären mer viktig. Och män och kvinnor är inte likadana med vad vi attraheras till, så den här kommentaren fungerar inte riktigt. En man som ligger med många kvinnor gör det generellt sett för att han är attraktiv också för många kvinnor.
Vi har olika sexuella strategier, män och kvinnor. Det kanske låter hemskt, men det är faktiskt sant så som Myron från Fresh and Fit säger. Kvinnor föds med sitt värde och måste bevara det, medan vi män föds utan värde och vi måste skapa det. Jag har även fått intressanta kommentarer på mina YouTube-videos på sistone. Jag tar inte upp den här kommentaren för att outa en specifik person, men det är ett väldigt intressant perspektiv som vi kan använda för att prata om det. Känner att det är väldigt mycket fokus på hur män är så himla bra och hur kvinnor är så sjukt dåliga. Kan vi sluta sätta kön i olika kategorier? Ja, vi har olikheter, men vi har också många likheter. Det många tjejer vill åstadkomma med sina jobbiga klagomål är att vi samt våra kommande döttrar ska kunna leva våra liv utan att få uppleva våldtäkt och sexuella trakasserier. Det finns självfallet så mycket mer orättvisor, men det finns åt båda hållen. Om du får en dotter så tror jag nog du också kommer sätta stränga regler för att det inte går att lita på främmande män. Känner bara att nu lever vi ändå i 2022, kan vi börja fokusera på hur vi ska få det mer jämställt istället för att jämföra båda könen som att det vore en tävling. Sen självfallet så beter vi oss olika på grund av biologiska skäl, men samtidigt så är vi människor och inte robotar. Om man kan lära 100 att ta det så kan man lära män det också. Så, många saker att ta upp i den här grejen. Det här är saker som jag tycker att de flesta män håller med om, och det här har ingenting med feminism att göra. För mig handlar inte jämställdhet om att kvinnor inte ska bli utsatta för övergrepp av män, och tvärtom att män inte ska bli utsatta för övergrepp av kvinnor. Människor behandlar varandra som skit. Det har ingenting med jämställdhet att göra, enligt mig. Och det här håller jag helt med om. Jag kommer sätta jättestränga regler om jag får en dotter, för att jag vet hur vissa män är och sådär. Jag kommer uppfostra mina barn till att vara medvetna om verkligheten, så de kan, så de kommer fungera i den verklighet som vi lever i. Hon svarar i alla fall på mitt svar. Nej, det säger jag inte heller, men du nämner i videon att vi tjejer tror att vi är förtryckta och vi lever i en lögn, vilket jag absolut inte håller med om, och därför la jag en kommentar. Jag pratar ju om de här strukturerna som förtrycker kvinnor, att vi tjänar olika pengar för samma jobb och så vidare, eller att kvinnor blir diskriminerade på arbetsmarknaden, eller att samhället i stort på något sätt skulle gynna män. Det är det jag motsätter mig, inte mot att kvinnor behandlas som skit av vissa män. Det håller jag helt med om och det tycker jag är hemskt. Jag svarar på det här, jag har inga problem med att belysa mäns våld mot kvinnor. Det jag stör mig på är när feminister skapar problem där det inte finns, eller rent av ljuger, som i exempelvis lönegapet, eller att vi skulle leva i ett samhälle som gynnar män mer än kvinnor. Att vissa män är våldsamma och har svårt med respekt för andra är känt, men inget problem som är utbrett hos män som grupp. Det är ett fåtal män som beter sig som svin mot ett flertal människor, både kvinnor och män. Tror du vi män som sköter oss tjänar på att bli tillsagda att vi inte ska slå eller överfalla andra? Det här är perspektivet som jag vill förmedla på något sätt. Tänk också på att målgruppen som jag har på min kanal är primärt män. Och män generellt sett tittar på den här typen av content. Så därför pratar jag utifrån det manliga perspektivet. Så att jag menar inte på något sätt att hetsa mot kvinnor. Det är inte min avsikt med min kanal eller med videorna. Det här med att lära en man att ta ett nej, hela det här perspektivet, det är det jag motsätter mig mot egentligen feminismen idag, att man riktar sig till män som grupp, medan mitt perspektiv, och jag tror att många andra män håller med mig om det här, att det här är inget problem som är utbrett hos män. För de flesta män lär sig att ta ett nej och inte respektera kvinnor och att inte göra saker mot deras vilja och sådana saker. De flesta män lär sig det. Det är ett fåtal män som beter sig illa mot en bred grupp av människor. Jag tror att man kan få ett ganska skevt perspektiv av den här dynamiken när man frågar olika kvinnor, och nästan alla kvinnor säger att de har varit med om någon form av ofredande eller övergrepp. Och då tänker man att oh shit, det är så utbrett, och det måste betyda att alla män, eller det är ett utbrett problem hos män. Jag tror att det är samma tänker på det, så är det ett fåtal män som gör samma typ av övergrepp och överträdelser mot ett flertal kvinnor, eller hur? Det är samma sak när det kommer till våldsbrott med rån och misshandel och alla sådana saker, så är det är en liten grupp av män som är återfallsförbrytare. Tror inte ni att de flesta män i samhället har lärt sig att ta ett nej? På vilket sätt skulle det tjäna till att ha kampanjer och saker i media där ni skriver texter och hatar på män, såhär, men ni måste lära er att ta ett nej? Ursäkta, du slår in öppna dörrar liksom. Vi vet det här, du känner inte till på det här. Ni måste rikta er mot de här männen som inte vet det. Och jag är ganska övertygad om att de här männen också vet att det är fel att göra, men de skiter i det. Era insatser funkar inte, de är verkningslösa. Och det är det här som vi måste lösa på något sätt. Vi måste komma fram till insatser som faktiskt fungerar och där de gör nytta. Jag känner att det blir väldigt rantigt det här, men det var allt jag hade att säga för den här videon. Glöm inte bort att gilla videon, prenumerera på kanalen och lämna kommentarer om du inte håller med om eller om du har någonting att tillägga. Vi ses i nästa video. Peace.